here with you. Välkommen till videorecensionen av Sniper Elite 3, som är ett taktiskt skjutarspel utvecklat av Rebellion i Oxford. Det går helt enkelt ut på att du är en krypskytt som ska stoppa nazisterna genom att utföra olika uppdrag. En av spelets unika features är en bullet cam med X-ray som har ett flertal inställningsmöjligheter. Som hjälpmedel har också möjligheten att tömma dina lungor på luft, vilket gör att du kan koncentrera dig på vart kulan kommer landa. Inställningarna för spelets bullet cam är egentligen ganska enkla. Du kan till exempel välja att se den vanliga versionen lite oftare eller mer sällan. Och annars kan du välja att se den utan X-ray, lite fortare eller inte alls. Tyvärr så är inte de här inställningarna skilda åt särskilt bra, så att man kan inte göra exakt som man vill. Även om X-ray-kameran har blivit mer detaljerad så har kulbanan blivit mer simpel, så den kan inte längre studsa på samma sätt som den gjorde i Sniper Elite V2. Med hjälp av kikaren så kan du också tagga fiender och fordon för att hitta de svaga punkterna, vilket kan leda till riktigt snygga explosioner. Som ni ser så har spelet snygg och detaljerad grafik, och det flöt även på bra på min dator. Spelets cutscenes är också snyggt animerade, och röstskådespelarna passar sina karaktärer ganska bra. Ett högljutt gevär är dock inte det bästa verktyget i alla situationer, så du får också tillgång till olika minor för att ta ut fiendernas soldater eller deras fordon. Om du utforskar nivån och soldaternas fickor tillräckligt mycket, så kan du hitta sidouppdrag som ger dig mer experience när du klarat nivån. Spelets levelsystem går både genom singleplayer och multiplayer. Du kan till exempel börja med singleplayern för att låsa upp någonting som du vill ha online, eller så kan du börja online för att låsa upp någonting som gör det lättare att klara ut singleplayern. Jag vet inte riktigt om svårighetsgraden påverkar hur fort det går att levela upp, men det är möjligt att utnyttja AI:n på de lägre nivåerna. Spelets relocation-system innebär också att man kan gömma sig efter varje skott, så ibland kan det bli lite tråkigt att maska sig igenom en nivå bara för att du har en stor grupp soldater som är efter dig. I'll have to take out the production lines on the way through. There are a few good vantage points on the way too. And then, when that's done, I'll deal with Valen once and for all. Spelet har fyra olika loadouts som du kan använda både i single player och multiplayer. Du kan till exempel välja hur ditt sikte ska se ut och vilka delar du vill uppgradera ditt gevär med. Du får dessutom ta med dig en SMG eller en rocket launcher, och sen har du en pistol och ett antal gadget-slots, men du får inte ta mer än två av varje. Något som jag tycker är lite konstigt är att de här uppgraderingsmöjligheterna inte är riktigt konsekventa mellan de olika gevären. Det finns också en del ologiska effekter, som att kulan åker fortare men att den skadar mindre. Som tur är innebär det att du inte behöver alla uppgraderingar för att kunna klara det ordentligt. Det bästa verktyget är egentligen kikaren, som gör att du kan tagga alla fiender och följa dem vart de än är. Det här gör det mycket lättare att planera dina attacker, och du kan också se vilka soldater som har gömt sig bakom olika typer av skydd. När du är klar med det så kan du börja skjuta på det som sticker fram helt enkelt.
vissa situationer så dyker det upp fler soldater än vad man förväntar sig. Och då kan det vara bra att ha tagit med ett medpack så att man kan hela upp den skadan. Det finns också ett smygsystem som gör att du kan använda din ljuddämpade pistol eller olika typer av melee takedowns. För att lyckas med pistolen måste du träffa huvudet inom ett avstånd av kanske 15-20 meter. När det kommer till din SMG så är det också bra att tänka på att den inte når ut så bra över längre avstånd. Den ljuddämpade varianten har inte heller särskilt mycket ammo. I sådana situationer kan det därför vara bra att ta med sig en granat eller två. Spelet ger dig också möjlighet att spela hela kampanjen i co-op, men du kan också spela multiplayer mot andra spelare online. Det finns en ganska simpel serverbrowser, men du kan ändå filtrera på saker som ping och spelarantal. Det finns dessutom ungefär 5 olika multiplayer-kartor som du kan spela på. Just nu verkar det som att man bara kan spana som alfa-klassen det första livet, men vanligtvis så kan man byta varje gång man dör. Det är ganska lätt att se vart man kan hitta ammo och medpacks på kartan. Om du använder kikaren så kan du dessutom se vart det finns explosiva tunnor. Det är faktiskt första gången som jag märkt att en team deathmatch verkligen innehåller teamplay. Det lag som är bäst på att använda kikaren och täcka varandras gömställen är definitivt det lag som kommer vinna. SMG:n är även ganska användbar för att störa motståndarnas koncentration, och den fungerar även ganska bra när man blir överraskad. Men hur är det då med quickscoping? Eftersom Sniper Elite har en ganska avancerad skademodell, så är det inte bara att peka och klicka för att kunna döda någon. Du måste alltså träffa någon i huvudet eller i något av de inre organen för att de ska gå ner. Sammanfattningsvis så har jag haft riktigt roligt med Sniper Elite 3, och jag kommer fortsätta spela det någon månad framöver eller så. Jag skulle tro att det passar bäst för de som tycker om längre matcher och att spela mindgames med motståndaren.